Hej på er. Visste ni att per dygn så tänker vi människor ungefär mellan 50 och 90 000 tankar. Och en största majoritet av de här tankarna så handlar om oss själv. Och så är det negativt. När jag fick höra det här så första reaktionen var hups. Det är ganska viktigt att kunna kontrollera. Kunna påverka och styra sina tankar. Och här är egentligen mitt jobb. Jag heter Roland, kallas för Olli. Jag är 32 år och jobbar som mentaltränare, föreläsare och skolcoach. Jag ska berätta lite kort om hur min dag kan se ut, men jag konstaterar att det blir inte lätt. För det finns inte två dagar som ser exakt lika ut, eller någon tydlig struktur. Det enda egentligen som jag tycker att är samma är att för tillfället så jobbar jag på en högstadieskola som skolcoach. Så där är jag varje dag från 9 till 15 ungefär. Men utöver här så driver jag också eget företag som mentaltränare och föreläsare. Och egentligen så kan jag också säga att jag är vuxen bara vid behov, brukar jag säga. Men mitt jobb som mentaltränare har hänt någonting som jag har haft ända sedan skolan, om vi säger så. Jag började min yrkeskarriär som bilmekaniker. Jag studerade vid Optima till fordonsmekaniker. Och jobbade sedan delvis som bilmekaniker och sen som arbetsledare på två olika bilverkstäder. Men så konstaterade jag att det är inte bilarna som jag är intresserad av, utan de här människorna. Att få hjälp människorna att få se att man har gjort skillnad i en människas liv. Det var det som var viktigast för mig. Så jag valde att sadla om. Jag gick en tvåårig utbildning vid Folkhälsan utbildning i Norrvalla, Vörå. Och började sen steg för steg bygga upp min egen karriär som mentaltränare och föreläsare. Jag ska lite visa vad jag gör och berätta lite vad jag gör, men också hur jag har tagit mig dit. På vilket sätt jag har tagit mig fram till att nu för tillfället jobba på heltid med mental träning och jobba med människor. Ja, delvis så har jag det här individuella samtalen. Jag samtalar med en klient, en person som vill förbättra någonting i sitt liv. Det kan vara att hantera stress, det kan vara att tro mer på sig själv, det kan vara att hitta motivationen eller så kan det vara att prestera bättre. Så jag samtalar ofta med människor, men också så föreläser jag åt företag, åt organisationer, föreningar, men så har jag också egna föreläsningar, utöver att jag jobbar på högstadieskolan. Förutom att jag jobbar med, ska vi säga, vanliga privatpersoner, så jag är jätteintresserad av bland annat motorsport. Så jag har också lett till att jag har ett par samarbeten med olika personer inom motorsportvärlden och också övrig elitidrott av olika slag. Till exempel så längst ner till höger så ser ni min lillebror Tommy Snellman som har tävlat på drifting FM-nivå och nordeuropeisk nivå. Man kan säga att Tommy var mitt slutarbete till jag studerade till mentaltränare. Vi byggde upp koncentrationsförmågan och prestationsförmågan genom mentalträning. Det är så otroligt mycket som sitter mellan öronen. Tai faktiskt gäller att prestera. Utöver här så diverse andra samarbeten och längst upp till vänster så ser ni en proffsboxare på Europanivå, Mattias Eklund från Vasa. Jobbar jättemycket med att försätta sig i rätt tillstånd där det gäller att man har några minuter på sig att prestera någonting som man har förberett sig för. Kanske ett halvår innan. Så det påverkar jättemycket hur vi tänker. Och hur vi klarar av att styr tankar, känslor och prestationen. Utöver det så har jag också diverse samarbeten. Till exempel så jobbar jag med olika idrottare. Bland annat Norrvalla Ski Academy som jag jobbar en tid med. Mental träning och förmågan att prestera på topp. Så ibland så får jag med på träningsläger. Föreläser om dem eller har privata sessions. Åt de här skidåkarna. Det gör att man får en väldigt varierande arbetsmiljö
Vissa dagar så är man i fjällen. Och en annan dag så föreläser man i 35 graders värme utan AC framför 25 stycken proffs kampsportare på världsnivå. Det här är historien som valde att vara med för att jag har gjort ett eget val att pressa mig själv, att utmana mig själv så mycket som möjligt för att utvecklas, komma framåt, växa som person och hitta på nya sätt att jobba och vad mera. Jag var på en semesterresa till Thailand och så valde jag att bjuda ut en föreläsning åt ett av världens största kampsportcenter. Jag trodde först inte att vi skulle ta en när jag hade mejlat dem och sådär här. Men så valde jag att fara dit sen, för de hörde av sig någon. Så stövlade jag in dit och så sa de, ja, förlåt att vi inte har hört av oss. Men vi kan ha imorgon, passare. Och så hörde jag mig själv säga, det går nog fint hem. Problemet var bara att jag hade inte förberett något. Jag var realistisk, men inte får jag ändå. Så den dagen så hamnade jag och pressade mig själv ganska mycket för att komma på ett tydligt koncept. Och egentligen det som jag föreläser utifrån än idag, ungefär 2 år senare. Så med det som jag har sagt, utmana dig själv, ta an uppgifter som till först känns att nej, men här finns inte en chans att jag klarar av. För när du pressar dig själv så kommer det att leverera. Så push dig själv utanför den bekväma zonen, för det är var du växer. Det är var du blir bättre. Utöver det så är det otroligt intressant att få möta jättemycket olika sorters människor. Jag har en sån filosofi som jag alltid har med en tanke i huvudet. Om jag känner mig som den smartaste personen i rummet så är jag i fel rum. Så jag brukar alltid sträva till att vad kan jag lära mig av andra människor runt omkring. För alla människor har att lära oss någonting. Jag brukar också fara runt på olika föreläsningar själv. Lyssna på andra utbildare. Och till exempel så har jag varit, nu i sommar så var jag till Sverige på världskongressen inom mental träning. Och då fick jag träffa enormt mycket intressanta människor att ta lärdom av och få insikter. Så här har jag öppnat upp nya sätt att tänka på, men också nya kontakter att samarbeta med också framöver. Så att tänka brett tycker jag är viktigt. Och egentligen så är det både människor som antingen har en intressant erfarenhet eller en intressant kunskap som jag ser som extra viktigt för mig för att komma framåt, lära mig någonting nytt och kunna använda mig av det i mitt jobb. För som sagt, all människa kan lära oss någonting om vi söker på rätt sätt. Den här vägen fram till att bli mental tränare och föreläsare så kan man inte säga att det har varit spikrak. Jag jobbade tidigare då med ett annat jobb. Parallellt, samtidigt som jag byggde upp min verksamhet som mental tränare och föreläsare. Det ledde till att ibland kunde man jobba dubbla skift. Först från 8 till 4. Och så sen skarvar man in med egna företaget efteråt. Eller om jag hade kvällsskiftet på mitt andra jobb. Så kunde minen vara ungefär här ned. Man hade först jobbat cirka 10 timmar på ena jobbet. Och så får man en utryckning sent på kvällen. Sen tar man för hem så samma klocka kanske mellan 16 och 20 timmar jobb på ett dygn. Så då sätter jag en att fundera ganska mycket att är det värt det? Dessutom så första tiden så delar jag utrymme med ett annat företag där jag tog emot mina kunder. Och problemet var här att i det andra företaget så hade också utrymmesbrist. Så ibland så blev det lasta flyttlådor eller liksom produktförpackningar i mitt kontor på 4 kvadratmeter. Som jag fick börja med att städa och flytta och föra ut. För jag skulle träffa mina kunder på mina stackars 4 kvadrat. Men nu ungefär för 1 år sedan så hade jag glädjen att komma upp ekonomiskt
Det är som möjligt att jag kunde skaffa mitt eget konto. Där jag kunde börja ta emot kunder. Vad heter du? Sin tid. Att jobba med människor så är otroligt inspirerande. Och att få föreläsa om någonting man själv är otroligt intresserad av. Är bland det bästa jag vet. Men det är också jättekrävande. Jag jobbar dagar, kvällar och ibland helger. Och till och med så ibland den här mittersta bilden så är taget på väg på en semesterresa. En 3 veckors semesterresa. Jag ska vara helt offline. Men ännu i tåget på väg till flygplatsen så känner jag att nej, för att hinna med så måste jag jobba med det här förberedelserna. Och ibland så kanske jag far på förhand till en lokal för att kolla, är det här lokalen optimal för mitt föreläsande? Vad behöver jag tänka på? Vad behöver jag göra sen? Massor av förberedelser. Och också ibland, längst ner till vänster så ser ni en bild av en skräckslagen rolle. Jag kommer till en föreläsning och inser att du ska föreläsa på 3 språk samtidigt idag. Det gick bra, men det känslan att ställa om i ett och samma ögonblick från svenska till svenska, finska och engelska samtidigt kräver en del. Eller som här till höger, några minuter innan en föreläsning så viker man upp datorn, så står det Windows uppdaterar 32%. Jag står stilla och allt mitt material är på datorn som håller på att uppdatera. Man ska börja förbereda sig mentalt på att idag kanske jag hamnar och pratar 90 minuter utan bildmaterial. Allt är inte glitter och glamour. Så här kan det se ut hemma om man jobbar 16-20 timmar per dygn under uppbyggnadsfasen. Men det är otroligt viktigt att fråga sig själv. Vems är fel? Hem är ett fel, om man kan kalla det fel. Eller är jag som har valt att göra på en vis? Är jag som har valt att bygga upp den här karriären? Bygga upp det här företaget. Då hamnar man att vara okej med att ibland svämma över på diskbänken för att man inte har hunnit vara hem. No, på en hel vecka. Förutom att vara sova. Jag brukar prioritera, hur bråttom än är, så prioriterar jag 8 timmar sömn. Resten under uppbyggnadsfasen så får se ut som ett bombnedslag. Det är mitt val. Jag behöver vara okej med det. Men trots det så är det helt klart värt det. Då man belönas av sina samarbetspartner eller kunder eller kontakter, man får prova häftig racingbilar till exempel. Via kontakter får prova en splitten i Toyota Supra som just har kommit på marknaden. Eller att man får förtroendeuppdrag att ordna en motorsporttävling i nejden. För att man gör sitt bästa och visar sitt bästa. Men trots allt hårt arbete så vill jag påstå att inte bara för mig utan för oss allihopa så är det otroligt viktigt att även göra annat. Så för mig så är det otroligt viktigt att ladda om och helt och hållet bryt. Annars fungerar det inte. Tack för mig.